Nu går vi vidare. Om jag får välja, vad tror du det blir då? Då blir det efterrätt. Yes! Och vi ska ha en chokladmintkaka. Oh. Och en päronpuré som vi ska fixa. Mm, till chokladkakan så ska inte riktigt allt smör i Småland smältas, men väl ett hekto och lika mycket choklad och vetemjöl samt 2 deciliter socker. Och nu kommer... en näsfanfar. Äggen. Jaha. Bra fel. 2 ägg. När de är nerblandade så hälls hela smeten i en smörad form. Hur länge ska den gräddas? 10 minuter. Bra. Under tiden lagar Katrin till päronpurén. Ska päronen kokas? Mm, kokar jag dem i vatten och i lite citron och socker. Aha. Så. Chokladkakan verkar vara klar. Då ska bara päronen pureas och då var efterrätten helt färdig. Mm-mm. Chokladkaka läggs upp på med en klick grädde, päronpuré och lite florsockerpuder. Nu, mina vänner, nu kommer vi serveras chokladmynta. Och vad är det för mynta? Det smakar choklad. Så enkelt. Så, nu kommer jag att servera. Ja, vilken bra idé. Till efterrätt blir det chokladkaka doppad med chokladmynta som serveras med päronpuré och lättvispad grädde.